någonting. En utvisning på våran målvakt i Smedjebacken Anton Björklund på grund av felaktig utrustning. Den avgjordes av Andreas Höglund med Karlby i Smedjebacken. Inte runt, inte runt. Oh,
tänkte det. Gracias.
Gustafsson. Thank you.
Jo, han fick en tian. Ja, men det är ju inte en prestation. Bra, Anton. Så, ja. Nu då? Oj, Lundgren, hade du tur? Ta ut den! Lugn och fin! Lugn och fin! Nu då! Nu kör vi! Lille!